Det är en uppgave här att det är två typer av lån vi ser på. Annuitetslån och serielån. Man är helt oavhängig av lån. Så är det följande formel som gäller, alltså ett terminbelöp. Det består av två led. Det ena är avdraget. Då har du verkligen betalat ner på lånet ditt och ränta som är det du betalar för att låna pengar. Och vi ska inte gå igenom alla detaljerna, men det som är huvudpoängen med dessa två typer av lån här, det är följande. Det är det att serielån det överste. Du ser att det är bägge låna så är det något som är konstant. Men det ena lånet så det ena konstant och det andra lånet så det andra konstant. Och serielån så håller du alltså avdraget konstant. Mens ved et annuitetslån så är det terminbeløpet som är konstant. Så du kan välja om du vill ha det på den ene eller den andra måten. Det är de två mest vanliga lånen. Och dere ska bruka formler och sånt ting, så jag vill göra uppgave A för samma med dere, slik att jag vill att dere ska bruka formler, inte bara smälla ner tal med en gång. Så uppgave A går på ut på följande. Vi har alltså vi ska köpa oss en bil till 30 000 och vi tar upp ett lån på 30 000, så det är fullfinansierat med lån och det ska betalas tillbaka på 3 år och ränta är 5%. Och då är uppgave A, vad är avdragen per år i detta serielånet? Det är frågan. Vad är avdrag per år? Och hvis vi går tillbaka till formeln vår då och ser serielån, det är det överste där. Och vi ska finna avdragen per år. Avdrag per år. Så ser vi att det är det som är konstant det. Och hvis du har 30 000 och ska betala tillbaka det på 3 år, hur många hur mycket man betalar per år då? Nu är jag intresserad i ett tal. 30 000 och ska betala det tillbaka på 3 år. 10 000 i året. Man först formel, så hvis du har KN på N, det är formeln och det står ju här här. K0 menar på N. Så det är nu satt där i formeln och nu satt vi in tal. Vi har 30 000 kronor. Och delar det på 3 år. Då är det 10 000. Krona per år. Såg dere det jeg sa i forrige time, at av og til så skriver vi nok delt på år, eller bare nok skråstrek år. Vi kunne ha gjort det litt mer ryddig og gjort sånn her da. Delt på år sånn. Per år. Det var oppgave A. Oppgave B. Oppgave B består i følgende. Oi, sånn. Gikk det litt fort her. Det første året må du betale renta av hele beløpet. A1 er renten du betaler fra år 0 til 1. Så her har vi, ved år 0 så har vi 30 000. Og A1, det er den renta du betaler fra du får pengene til år 1, altså det første året. Så det første året har du 30 000 i banken, og det er det du betaler renta av. Så renta da, A1, rente første år, A1 er lik
Vilket belopp ska du betala ränta av då? Och jag vill inte ha tal, jag vill ha en bokstav. K0, ja. För det hela K0-beloppet på 30.000 du ska betala ränta av. Och ränta är generellt R. Så inte bara smälla upp talen med en gång, det är en liten formel först. Och nu kan vi sätta in tal. Och det blir 1500 kronor. Så här, första året så betalar vi 1500 kronor. Jag skriver inte nog bak i nu, det får bli så mycket skrift. 1500 kronor i ränta. Så kommer vi till år 2. Då kommer vi hit. Och då ska vi också betala ett avdrag. Och vad är avdraget? 10.000 kronor. Så i det ögonblicket där, hur mycket pengar har vi i banken i detta ögonblicket? 20.000 här. Det är helt rätt. Och här då, här har vi år 2. Och i detta ögonblicket, hur mycket pengar har vi i banken då? Riktigt, då har vi 10.000. Och här då, så kommer vi inte ha vi i banken då? 0. Så där är lånet infritt. Avdraget per år. 10.000 spänn i året är vi nöjda att betala till banken. För avdrag för att betala tillbaka lånet. I tillägg kommer räntan. Med andra ord, när vi startar detta här så får vi 30.000 i banken och vi kan gå och köpa oss en bil. Efter ett år så betalar vi tillbaka 10.000 och har 20.000 igen i banken. Så går det ett år till och betalar ytterligare 10.000 ner. Då står vi med 10.000. Och sista året så betalar vi sista avdraget på 10.000 och då har vi infritt lånet, då är det 0. Så vi startar på 30.000 och vi betalar 10.000 i avdrag kvart år de tre nästa åren. 30, 20, 10, 0. Lånet infritt. Så i denna perioda, hur mycket pengar har vi i banken i denna perioda? I med tal. 20.000 här, ja. Så det är ränta. Det är det vi har i banken som är K0 minus 1 sånt avdrag. Right? För det här är 30.000 minus 1 avdrag på 10.000 gånger ränta. Ränta tredje året. Hur mycket pengar har vi i banken i denna perioden? 10.000, ja. För då har vi startat med 30.000 och dragit från 2 gånger avdraget. Som blir 20.000. 30 minus 20 är 10.000. Så det är 10.000 vi ska betala ränta för. Vad är det jag indikerar här? Ja, det var så försiktigt sagt att det tyckte var något som hörte, men det var 100% rätt. Kan du säga det högt? Bra! Faktorisering, ja. Och då kan vi sätta K-en utanför, och så hvis vi sätter en R där på andra sidan, bara flytta den över dit, det är lov för 7 gånger 3, 3 gånger 7. Så blir det här. K0 gånger R, 1 minus 1 över N. Och det här blir K0 gånger R. Vad det här blir då? 1 minus.
Nå kan vi sette inn tall. Sette inn tall, og vi får 1000. Sette inn tall, og vi får 500. Se på det serielånet her en gang til. Serielån det øverste. Det ser sånn ut. Hva det som konstant I serielånsammenheng? Hva det som konstant da? Avdraget, ja. Så vi betaler ned konstante avdrag hvert år på lånet. Vi starter med 30. Så I denne perioden så har vi... Hvor mange, mye har vi I banken I denne perioden? 30 000. Så betaler vi ned 10 000. Hvor mye har vi I banken I denne perioden? I denne perioden? Ja. Og akkurat der? Null. Hvor mye rente betaler vi? Så vi betaler renta av 30 000 I den første perioden, og da blir renta? Her blir renta 1000, og her blir renta 500. Hvorfor blir renta mindre og mindre? Ja, det rett, men jeg vet ikke om dere hørte det, så jeg har lyst til å spørre spørsmålet en gang til. Hvorfor blir renta mindre og mindre I et serielån? Ja, for du får mindre og mindre gjeld til banken etter hvert som du betaler avdraget. Så du har 30 000 gjeld til banken, 20 000 gjeld til banken, 10 000 gjeld til banken, 0 kroner gjeld til banken, lånet innfrid. Så her betaler du rente av 30 000. Her betaler du rente av 20 000. Og her betaler du rente bare av 10 000. Så renta blir stor 1500, litt mindre 1000, og liten 500 kroner det siste året. Hva ser vi her? Avdraget konstant, 10 000 hvert år, men renta avtar og avtar for hvert år. Den totale renten du har betalt til banken. La oss bare se på det her da, og ta tallene først, slik at vi skjønner tallene. Først har vi betalt 1500 kroner, så 1000, og så 500. Så det blir 1500, 2500, altså 3000 kroner. Betaler du til banken totalt I rente. Så rente... Rente, de tre årene serie. Her ser dere at de bryter litt rundt konvensjonen min. Jeg har navn der oppe, men det fordi at jeg har brukt opp den der allerede. Og jeg har ikke lyst til å skrive R I tredje, for det hadde betydd noe annet. Derfor så vil jeg ha tretallet nede. For husk at det X-navn nede, og så eksponent oppe. Så jeg bryter litt reglene her, men vi skjønner hva det betyr. Så totale renta vi betaler renta første året, pluss renta andre året, pluss renta tredje året. Right? 1500 kroner, 1000 kroner, 500. 3000 til sammen. Hva A1 da? K0 R. For vi skal vise den formelen der, da, det det vi skal. Så da skjønner vi at vi må ikke begynne å blande inn tall her nå. For nå det et bokstavformel, vi satt oppgaver vi skal gjøre. Og da må vi holde oss til bokstaver. Og da setter vi ikke inn 1500. Da setter vi inn den der.
A1 er K0 ganger rente. Hva er A2 da? Du har lyst til å bruke en A i. K0 ganger R parentes 1 minus 1 over N pluss hva er R3 da, den siste? Hva er den gitt ved? Ja. Hva skal stå inn i den hakeparentesen her? Det første leddet er 1, ja. Pluss. Hva skal stå her? Ja, for den der er jo, den grønne der er jo tatt ut. Og hva er det som gjenstår? Den hvite. Ja. Pluss. Den grønne, den er jo slengt utenfor, faktorisert utenfor. Hva er det som overlever? Eller gjenstår, den hvite. Trenger parentese her? Ja eller nei? Vi trenger ikke parentese her, men er det feil som det står? Nei, men jeg trenger det ikke. En pluss en pluss en, hva er det? En pluss en pluss en, hva er det? 1 over Nils minus 2 over Nils. Men hvor mange år? Det er 3 år. Slik at her kan vi sette inn da og få. Bra, bra. Der, takk, supert. Renta må være der. Hva er minus en tredjedel, minus to tredjedel? Minus en, ja. Hva er 3 minus 1? Det er 2.
Ok. Da har dere fått god hjelp på oppgave 9.